En nörd för mig, är någon som har ett genuint passionerat intresse för någonting och som liksom är så nästan insnöad, men det är ju den gamla formen utan nörd, att vara liksom lite avskärmad från världen. Den nya formen är lite mer att du har en passion och du har mycket kunskap om det här specialområdet. Det är en nörd för mig. Sen om det är spel eller film eller comics eller modelljärnvägar eller pelargoner, det spelar liksom ingen roll. Men nördighet är den här passionen och kunskapskällan som du besitter. Nördigt är en podcast om spel, comics, film och tv-serier. Och du ska tänka mer Christopher Nolan, Sagan om ringen, Game of Thrones och Star Wars än du tänker Colin Nutley och Glee typ. Ja, du lyssnar på podcasten Nördigt, episod 1, och vi spelar in live på GameX 2012! Inför en jädra massa människor. Inför väldigt mycket människor. Nördigt är en podcast. Det är inte ett FM-radioprogram som har släppts i efterhand, utan hon är skapad för att utnyttja styrkan i podcastformatet. Du laddar ner det och lyssnar på det när det passar dig. Det kan vara i telefonen eller via datorn, men det är liksom radio on demand. Showen släpps veckovis och är fylld av snack, passion och underhållande idioti om nördiga saker. Vi recenserar, diskuterar nyhetshändelser och göttar ner oss i några av världens största intressen. Christian Hedlund, han är brun, mycket mer än Josef Rune. Showen görs av erfarna radio- och spelprofiler som alla är grymt nördiga och helt osensurerade. Liknar mest en liten fågelskit och Tove Bengtsson, hon är vitare ändå än bägge två. Sen, dvärgar för övrigt, de slåss fan inte med svärd. Punkt! Yxor. Yxor har dvärgar. Det är ju väldigt heligt när man tittar på Gimli som karaktär. Aha. Han har ju typ 5 eller 7 yxor. Ja, men yxor, där är det yxor. Men de här jävlarna plockar upp något alvsvärd. Det skulle en riktig dvärg aldrig ta i. Det är larvigt. De som lyssnar har vi märkt genom åren vi har gjort det här. Killar och tjejer, män och kvinnor i alla åldrar. Främst kanske åldern 15-45. Det här är alltså Micke Hansson på nördigt.nu, lyssnare som har skrivit. Någon gång 1988 lovade min pappa att vi skulle få låna, eller okej, hyra, en tv-spelsbox, inklusive 4 spel. Alltså som en moviebox, fast med ett tv-spel, NES, i boxen istället för en VHS-spelare. Kommer någon av er ihåg att dessa fanns? Det gör vi, eller hur? Ja, det var på vissa ställen, tror jag. Ja. Och så klickade jag så att allting försvann. Vänta. Jävlar. Max, att vi repar de här grejerna hårt innan. Nu kör vi. Den gemensamma nämnaren är att alla är nördar. Alla har en passion för det här nörderiet. Sen spelar det egentligen ingen roll var du kommer ifrån. De är precis lika nördiga som vi som håller i showen. För att vi har fått jättemycket svar via bloggen på nördigt.nu gällande just bronies och tjusningen med My Little Pony Friendship is Magic. Christian Hedlund. Christian Hedlund heter jag, legitimerad smygbabbe och sittkissare. Med mig som vanligt så har jag Jonas Berglöf. Vem, det är 2012, vem fan läser idag? Tove Bengtsson. Jag skiter i att ni driver med mig. Jag får prata om Dr. Peter Kjellin. Någon slags brittlista blir det ju från Britt-Britta här borta. Britt-Britta. I en podcast där nördarna tar över världen. Och nu har allt annat intressant tagit slut. Nu är vi på vädret. Nördigt! Men tänk på alla seriebutiker då när du köper digitalt nästan. Precis! Boja! Spel, comics, film och tv-serier. I samarbete med Swattling Produktion.